Hej, hej! Det här är utenattmarsch. Vi är vid Nävsjön, en bit utanför Nyköping. Och också på Sörmlandsleden, etapp 36 tror jag. Det finns rundslingor och lite varianter här också. Men vi ska ta oss upp till Svartsjön och göra en övernattning där. Fiskeföreningen tillhandahåller massor med såna här små rastplatser runt sjön. Det är jättefint. Och ett av vindskydden vid Nävsjön som också är fiskeföreningens. Men här går det ju faktiskt att sova för den som vill. Vi fortsätter etapp 35 som det är och inget annat, upp till Svartsjön. Och imorgon när vi kommer tillbaka hit ner så fortsätter vi på rundslingan runt Nävsjön. Ja, är fortfarande sol här. Det är en jätteskön eftermiddag. Men nu har vi riggat för den går bakom träden alldeles strax och då blir det nog minusgrader rätt fort. Jag vill göra en liten produktplacering här. Jag är inte sponsrad. Jag säger det här alldeles frivilligt. Jag har tagit på mig min ultralätta Stellar Down Hoodie. Och det är nog det bästa friluftsplagg jag har. Den väger kanske 250 gram. Blir stor som en tennisboll drygt om man trycker. Och den har jag med mig jämt. Den har jag med mig på sommaren också som värmeplagg. Så kan jag ha en liten lättare tröja också om det verkligen är sommarvarmt. Så det är en klar rekommendation. Stellar ultralätt down hoodie. Perfekt. Gulaschsoppa till middag. Jag tror att pannkaksetapperna, alltså de där det finns pannkakslagg, är från Vikitteln och hit. Men det var många år sedan jag hörde talas om det, så att inga garantier, men här fanns det i alla fall. Ja, god morgon, god förmiddag. Nu ska vi ta oss runt Nävsjön på hemvägen, här dag två. Perfekt väderleverans idag också, som ni ser. Det är runt noll, men solen är riktigt mumsig. Välkommen till Östergötland och Nävsjömossens naturreservat. I vikarna ligger en tunn is några dagar till. Men på mitten av Nävsjön så är det isfritt.
välkommen tillbaka till Sörmland. Sådär ja. Det var allt för den här gången. Lite blåsigt idag, men väldigt fin runda. Nävsjön runt rekommenderas. Avstickaren upp till Svartsjön är inte så intressant. Däremot är det väldigt fint vid vindskyddet när man väl kommer dit. Tack och hej!